Tjena YouTube och välkomna ska ni vara till en ny video med Hugo Gaming. Idag så tänkte jag ha en sån här jävla, eller vi ska bygga en trädgård här och oj jäklar. Vem är det där? Fyllan. Ja, ah, hej Hugo. Tjenare, vad gör du här? Ja, men jag vet inte, jag tänkte hjälpa, det var någon kille, han skrev till mig att han ville ha hjälp med en uteplats. Ja, det var jag det. Jaha, men vad trevligt, vad trevligt. Ja, först kan vi börja ta bort alla facklor här. Och sen kan vi börja. Men vi tänkte bygga en uteplats här. Typ en liten trädgård kan man säga. Ja. Och, jag hämtar lite träda. Gör det. Jag har saplings på mig. Mm. Då kommer jag upp igen. Ja, gör det. Ska vi börja? Ja. Vi kan börja med att ta så det blir blommor och skit där. Kan vi ta? Eller? Mm. Ska jag komma upp eller? Mm, snart. Oh, jäklar. Oh, jäklar. Oh, jäklar. Oj, vad snyggt det blir. Oj då. Oj du, kolla vad snyggt det blev. Mm, snart. Det blir mycket snyggare sen när det blir sån här träd på också. Ja. Ska jag börja sätta ut och sen så... Och sen där. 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 Så. Så. Kommer upp så får du se när trädens, eller när trädet blir förvandlat till snort. Ett stort träd. Man, kom upp då. Jag kommer när som helst, chill. Ja, men jag sa till mig själv. Mm. Kom nu då. Ja. Vad gör du? Jag glömde bort. Nej, jag glömde bort hur man gör staket. Men staket är ju lätt som helst. Jag vet med. Du tar pinnar liksom på sidorna så typ. Men jag kan göra. Eller vänta, jag fixar det på ett annat sätt. Vad gör du? Snabbryck. Säg inte till den och får vänta. Nej, men fortsätt du. Ska jag bygga? Eller jag kan börja. Ni har inte några pistons va? Oh jäklar du. Nej, det hade den inte. Man, nej. Upp med det jävla trä. Då är det sen. Men sluta. Vadå? Men bajslort, den tog ju... De tog slut och äter de Hugo, vi behöver inte någon, jag hittar en hel del sand. Sand? Ja, några stacks. Flera stacks faktiskt. Men jag måste ha ben. Ett och ben här. Vi ser. Just det. Är så. Man, tusan. Så är inte resursvärden öppen eller? Bajs. Ja, det blir ett törligt avsnitt där, men jag måste ju ha. Ben.
Men det funkar ju inte! Jag har lite ben. Nice. Vad fan? Vad fan är det för fel? Jag gör ju rätt hela tiden. Jag behöver ett litet ben till. Sten. Så vi har 48 ben vi har nu. Nu, det blir bra nu. Det blir bra det här, vet du. Hugo, du får göra staket. Jo, du behöver bara göra en fast det kommer bli. Ta upp då! Jävla skiten. Det här är höga gräs som ska vi inte ha, tror jag. Man, varför funkar det inte? Yes. Åh, nice med ett stort träd. Åh, jävlar. Så, snälla. Åh! Jävlar, vad snyggt det blir då. Men du, här, bångmila inte det här trädet. Nej. Vi tar bara bort det. Här Hugo, du får sticks till att göra fans. Varför ska vi inte ha något träd här? Men det blir för mycket träd då. Tror jag. Ja, vänta. Vi kan prova. Oh. Nej. Men det blir gömmysigt och sen sitter man, sätter man så här. Ja, så här får det bli. Ja, det blir bra det här. Och så kommer man in och ser den stora trädet först och sen de andra sen där borta liksom. Det blir gött. Gör bra! Ska jag göra... Nej, vad fan, dum i huvudet. Vänta. Så... Så. Fan gör man. Vad är det för något? Men hur gör man snälla? Vad heter det? Staket. Ja. Eller vad menar du? Så blir det stegar. Så. Hugo, det är lugnt. Du behöver inte göra. Nej, bra. Jag typ fattar inte vad man gjorde, eller? Nej, men alltså, du gjorde säkert rätt, bara att det är något buggat. Hur ska vi göra? Eller vad ska vi göra nu? Du. Ja. Åh, jävla bra. Men herregud, vad bra. Oh, shit. Hörrni, eller du? Mm. Nej, så. Vad heter det? Ska vi typ göra med några trappor och sånt? Men ska vi bygga vårt torn mer eller? Ja, men det gör vi inte i en video. Nej. Så ska jag göra och sen så... Hur gör man sån här chestplate? Eller vad, nej, vad säger jag? Sån här som var uppe på bordet där. Mm, pressure plate. Ja. Sätter två stycken träblock till exempel bredvid varandra. Ja. Hugo? Har du, hur fick du pinnarna? Pinnarna? Ja, alltså, nej, vad fan säger jag? Staketen. Jag åkte till mitt andra rum. Har du på dig nu? Nej, jag tog bara ett staket. Det fanns bara ett också. Vi kan göra typ... Oui. Så, slash MSG. Så.
Så sen så får vi fixa en, vad heter det? Hugo, får jag låna den saken som ligger i, får jag låna armaren som ligger i kistan, du vet? Nej. Inte den som ligger här? Nej. Okej. Okay. Eller Lukas? Nej, no. Åh, jag är redan, skoja. Nej, men vi får nog stänga av videon nu. Eller ta och, vad heter det? Vad fan heter det? Så, eller ja, bara att vi avslutar videon. Och så syns vi i nästa video med, som kanske är med Fillan 128. Yay, hej då. Hej då allesammans, ha det bra, gilla videon gärna, skriv en kommentar vad ni tyckte om videon. Hej då.